Vad ska jag säga? Nej. Jo. Du skulle varit med, Tobias. Haha. Mina kära vänner och fiender som kollar på det här. Välkommen till en ny vecka. Just nu så sitter vi och diskuterar hur vi ska undvika konflikter. Genom att ta oss upp på tak. Eller när vi tar oss upp på tak. Yes, och nu i träningshallen. Jag behöver värma upp för mina knä helt. Byt! En jättetråkig sak har hänt. Jag har skadat min knä. För några år sedan, när jag tränade parkour, så skadade jag mitt främre korsband. Och nu har jag skadat igen. Men som jag har sagt till många av mina elever, om man inte kan träna med ben, då kan man träna med andra grejer också. Så tänk på det, om ni har någon gång skadat er någonstans, det kan vara arm, då kan man fortfarande träna ben. Om man har skadat ben, då kan man fortfarande träna armar. Om man har skadat allting, då kan man fortfarande kanske träna någonting också. Men just nu så ska vi åka till vårdcentralen för att kunna kolla upp vad som har hänt med knä. Självklart så kunde jag inte filma där inne. Men det de sa var att det inte är, ingenting är av i knät. Men det kanske är någon spricka, någonting som så jag behöver vila. Sen kan jag fortsätta träna igen som vanligt, men det gör skitont i det här knät. Vill ni veta exakt vad som hände eller? Ja, vad bra. Då så, då ska jag berätta. Vänta, äta bara. Jag måste bara äta en penna. Jag flyger upp och krossar ju den bollen. Okej, det kommer. Här parkina, makiwana. Extra